jag menar, kläder skit, jag så är det inte kroppsvätskor. Jag säger bara det innan. Så att folk vet, det är så att det var lite skitigt alltså, men det får man fan djup på. Okay. I alla fall, välkomna tillbaka till... Pynt! Nu ska vi pynta i alla fall. Ja. Idag ska vi hinna pynta. Ja, vi hoppas ju det. Rasmus är bakom kameran. Hello, Val. Fan vad snabbt det gick. Det här var den snabbaste presentationen någonsin. Ska du börja packa upp här så ska jag gå ner och kolla hur det går med operation Rädda Julen. Och... Men ska jag börja pynta? Ja, och så kommer vi upp här så det är bara klart. Så är det färdigt. Okay. Absolut. Nej, men vi måste ju kolla där nere, operation Rädda Julen. Och för er som inte vet vad det är, kolla våra tidigare vloggar med en snabb förklaring. Vårt golv blev kaos, vi började riva upp det och vi försöker nu bli färdiga för att kunna fira jul i huset. Men... Så slipper ni kolla på de föregående vloggarna, ja. Så nu fick ni svaret här. Exakt. Okej, springer då. Lukta på hans fläck. Sa du att jag luktar svett? Nej. Rimmade dock. Det hade kunnat vara. Det rimmade dock. Ja, det luktar fan illa. Jag kommer springa ifrån dig in på toaletten för att kissa. Jaha. Det var en man på toaletten. Vi skrek båda två när vi sa varandra. Låser du inte? Tydligen inte. Han ville bara blotta sig. Nej, men här går det faktiskt bra. Gör det? Ja, det gör det. Det går väldigt fort faktiskt. Operation Rädda Julen kanske är här. Vi har alltså en vecka imorgon på oss att bli färdiga. Mm. Och det hänger på dig. Ja. Och jag kan säga att ingen som tittar här litar en sekund på dig. Det tror jag många gör. Vi går upp och pyntar. Håll tummarna för oss. Ska du få med ett bra jävla snitt? Jävligt snitt. Jag måste bara dela upp den här. Ja, ja, du får filma. Ska jag lägga så här sexmusik? Sexmusik? Ja, nu är det sexmusik. Åh, jävlar. Fan, sensuellt. Ja, det var väldigt sensuellt. Nu ska jag filma en snygg cinematik på din fläck. Ja, jävlar. Jag tror att du börjar växa. Nej. Inte. Nej. Man vill ju ha saker som blinkar och låter lite. Det är ju... Men för fan, ta fram den ner. Det är ju min. Ja, det är därför jag ställt fram dem där, för det ska in i barnets rum. Ja, men då... Den vill Luna Bell ha. Vill hon ha den? Ja. Hon vill ha den som åker skrivskål. Ja, men det är den. Häng på. Det lät så äckligt hemma eller någonting. Så jävla äckligt. Va? Det lät så jävla äckligt bara. Men vi tar om det då. Nu är det dags att ställa dit julbelysningen. Häng på! Var det bättre? Ja, det var bättre. Jag trodde faktiskt att det skulle vara lite mer drag. Var det här allt som hände? Ska det vara någon julmusik eller något då? Såna här är jättemysiga. Barnen älskar ju myspysbelysning. Saker som blinkar och låter. Det där är julgransbelysning. Jo, det ser väldigt mycket ut som en julgransbelysning. Eller allt-i-allo belysning som man kan ha i trä. Ja, nu går ju den sönder när du gör så här. Kunde du inte ha gått där? Ja, men det var det så att jag kom lite så. Jag kom lite fel in. Men kan du hjälpa mig med det här? Ska vi byta bort Aina mot en snögubbe kanske? Ja. Ta bort Aina. Aina! Aina! Kommer du hjälpa till idag? Nej. Ja, jag tyckte sådana här bryta bort och tänkte, nej men nu. Aina. Vad ska jag göra med den här? Ja, men den vill inte stänga sig. Och sen ska den hänga någonstans, men för fan ingenstans att hänga. Men det känns ju felgjord. Ja, men det kan ju vara att jag gick in som... Men är det inte lite mycket här nu? Den här är inte så fin, det är den fulaste julpyntet vi har fortfarande. Ja, det är verkligen det. Tycker... Men kan vi inte sätta den i Luna Bells rum då? Jag tycker den ser ganska mysig. Jag gillar den. Jag gillar den också. Men att nu ska inte du ta med den hemma. Får Luna Bell alla fula grejer? Nej, nej, men den här verkar... att... Den här verkar jag körvat sig lite. Ja, men det finns en till. Ja, den här verkar vara ur funktion. Ja, den här vill vi inte ha här inne. Den kan du ta.
Den här ser inte ut att må så bra. Nej, men du får ju väckla ut den. Men den där som står på, den där är skitstor. Ja. Hon vill ju ha sin upplåsbara tomte förmodligen. Och ja. Den här. Ska jag blåsa upp den? Du måste ha stativet då. Stativ? Finns det ett stativ? Ja, men har man inte det i den där? Det är så pinnar i den. Så här. Ja, och nya batterier. Och här har du den till hennes rum. Ja, men där kan vi ju sätta lite in. Den här är lite gullig. Den här. Aj! Jag tänkte att... Ja, du tänkte att barnen kommer hålla sig borta från det där. Ja, det tror jag. De når ändå inte upp det. Nej, så då kommer de klättra här och ha ner den i backen så att den går sönder. Nej, vi tar en tomte som låter som en kärnkraftverk istället. Vart ska den här vara i fönstret, eller? Ja, det kan de med sig. Eller här? Den här som en liten julgran. Ja, jag tänkte det. Ja, den måste ju pynta då. Nu måste jag åka hämta kidsen. Vadå, ska jag klara det här själv? Fast det är i och för sig det, det gör jag. Nej, fy fan vad det kommer att se ut alltså. Det här klarar jag. Hur många såna här kan man ha i en liten gran? De blir skitstora. Julekula! Julekula, vi kör med den fortfarande. Ja. Det är en julgranskula. En julkula! Vill man inte ha inte glitter då? En glitter med gran. Baby, det här vart inte så fint. Jo. Det är charmigt tycker jag. Jag tycker jag ser lite mysigt ut. När man tittar in så här. Nej! Det räcker! Vad? I hans rum, det räcker. Vad fan? Är vi klara där inne? Ja. Jaha. Vi ska ha stjärna va? Men fan, ni kommer ta sönder den här. Nej då. Jag kommer, alltså, jo. Nej då. Alltså, trust me bara. Nej, verkligen inte. Jag kommer må så dåligt om jag kommer hem och så ligger den här i tre delar. Som en pepparkaka, den bara... Det ser ut som en hårfrisyr. Vadå för jävla hårfrisyr? Mohawk. Jaha, en sån här. Ja, som en kyckling. Jocke, kan du testa den här en gång på huvudet? Som en mohawk, vet du. Oh yeah baby. Var en cool? Ja, det var. Ja, det var alltså svartklädd. Åh oh, jävlar. Alltså den var asfet. Ser inte ut som typ Albin Meyer. Alltså du ser jo. Ut som att, och med brillor också. Alltså hade du gått sådär klädd på Kristallen, då hade du fan blivit ännu mer frisör. Ja, ja. Ja, det tror jag. Blir du kåt? Jag blir det. Du blir? Ja. Ja, jag drar. Jag ska sätta tomt eller vad på giraffen. Ja! Ja, du ser. Jag har bra idéer. Bra idéer. No. Det här är ju mysigt, alltså det är mysigt på riktigt. Alltså det där kolla är verkligen från det här. Titta. Nej! Det här är ju mysigt på riktigt. Oj, oj, oj. Nu får du fan stå rakt. Han ramlar ner. Vem ramlar ner? Nej men vad fan! Ja. Är det du som har gjort? Nej, julchocken. Här har jag en idé för att testa. Jag tycker faktiskt att det blir bättre när jag kör på färg. Det blir mer jul på riktigt. Ja. Ja, men när Jonna pyntar, det känns inte som vi gör det ihop. Det känns som hon styr bara. Ja, och väldigt lite. Ja. Nu har jag fan chansen att få glänsa när Jonna inte är, för du vet hur hon är. Inte så, inte så. Nej, inte den. Jocke, aj, aj, baja. Lägg tillbaka den. Nej, så ska det inte vara. Nej, ta den. Ta bort den. Nu har jag chansen. Time to shine.
Det här hade jag aldrig fått igenom av Jonna. Nej. Men nu är det vi som bestämmer. Ja. Då lämna oss. Nu är det fan vi som bestämmer. Kan du inte stänga av kärnkraftverket så länge? Han dör ju då. Vad fan är sladden? Den dör han. Lite regn och sad musik då. Nu dör han. Nu dör han. Han bara sjunker. Det är som en film. Men titta! Du kommer med mig. Lägg den här någonstans. Vad fina ni är, åh. Jättevackra. Vad är det mest förvånande att det funkar? Då är det då. Ja, det förstår man. Men stängde du av den? Nej, jag har varit här hela tiden. What the fuck? Ja, den var avstängd, vad sjukt. Nu stängdes jag. Brinner inte lucka, la. Christmas. Helt ärligt, har inte jag förbättrat det? Sen jag gick in och tog över nu. Jo, det tycker jag alls. Hon är lite gles med julpynt, ja. Det tycker jag. Och absolut, det ska ju räcka till annat, men barnen... Det är deras upplevelser som faktiskt är de viktiga. Vad gör du nu? Jag tänker man kan ha lite... Glitter runt, ja. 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 Det ser ju ganska mysigt ut. Jag är inte... Nu har du varit och släckt för det. Nej, jag har för fan varit bakom dig hela tiden. Jag har glapp i det. Har du gjort någonting på riktigt? Nej, jag lovar. Vadå glapp? Då hade du inte den här. Jag förra gången också. Jag stod ju här för fan. Hade det varit glapp, jag trycker ju på den. Det klickar ju till. Ja, jag vet inte. Hade det varit glapp så hade den ju bara slutat funka. Nu har ingen aning. Vad gör du nu? Jag gör om den här. Helt och hållet. Ta ju bort allt. Men nu har du varit här. Nej, jag har inte varit i närheten. Men kolla här då. Ja. Det kan ju inte bara åka och trycka. Ja, men det är väl något fel med de där skruven. Man kan ju skruva sätta på den också, tror jag. De här, vet du. Jo, men jag trycker... De är ju lösa här förmodligen. Jo, men jag trycker ju av och på. Det här, åt det här hållet är alltid på och det här av. Det är ju den här som åker till av. Nej, jag tror den har glatt någon där. Nej, för kolla nu. Ja. Den här nedtryck på den sidan, på högersidan. Mm. Lägger vi den här. Mm. Ser vi om den släcks igen. Ja. Om jag tar mer nu så kommer det bli kaos. Ja, då blir det kaos. Nu är vi klara. Nu är det mycket men ändå inte jättemycket. Ja. Nu är det ju släckt! Vad var det jag sa? Va? Vad var det jag sa? Nu ska vi se. Kolla. Vad? Då är det ju att den här har någon jävla timer och slår av. Nej. Det är ju där den var. Nej, det var ju. Nu funkar det inte alls. Då är det glapp i den där. Och det säger du. Det är någon glapp i de där. Ska vi åt dem ordentligt? Men sist var det ju den här. Sist tryckte jag ju bara på den här så gick de ju igång. Hej, Gigo! Lunis åker buss. Ja, Lunis åker buss för första gången idag. Oj! Slingen! Ska vi gå upp och kolla på era rum? Ska vi gå upp och kolla? Kom igen då! Vi har julpyntat lite i rum också.
Ja, proffen valde. Kom, Gigo. Vi kollar på Lulis rum här. Kom. Hallå? Vill du att vi ska ta bort den? Nej! Nej, det var ju fint. Men Raffa vill ju vara tomte. Jag kollar tomten. Vad tycker du, baby, där vid sängen? Lite mycket glitter, men annars hade det varit nice. Vad tycker du, Lennie, är större än sängen där? Det är väl där som räknas. Ska vi kolla Lennels då? Lennie, vill du sitta i ditt rum? Jag vill gå! Det är tåg. Lite mycket. Vad är det? Det är så mycket, för fan. Nej, mysigt. Nej, alltså man ser inte alltså kolla här, det är liksom lampa på lampa på lampa på blinkgrej, glitter. Alltså om jag hade varit du hade jag tagit den här. Här. Typ så här. Istället. Gigo, gigo. Är det du som åker den? Ja. Är ni nöjda? Det är jag. Det är jag. Där åker den med. Mm, åker du också den? Ja. Har du berättat för pappa vad du åkte idag då? För första gången? Jag har buss! Vad? Buss! Vadå? Ah, buss! Buss! Vad för buss? Mm. Kommunalt? Ja. Vad har du kommunal? Nej, men jag känner mig ganska nöjd idag. Ja. Jag tycker att du gjorde det snabbt. Snyggt. Ja, men det var bättre än vad jag trodde. Jag trodde att du bara skulle... Ja, det är ju ändå något positivt. Ska du vinka hej då till tittarna, Gigo? Ska vi julmysa lite? Där! Säger du bara hej då! Ska du dricka glögg? Hej då! Då var jag ändå nöjd med, och då blir jag glad. Ja. Men jag kommer plocka bort lite. Mm, jag förstår det. Hej då! Säg då, säg då! Hej då!